dags för en ny specialspökjakt och det här är spännande. Vi har fått ett tips om, ganska många tips faktiskt, om ett ställe där ett amerikanskt kurirplan kraschar 1944. Vi är på väg mot Sollebrunn nu och i skogarna här så finns ju den här minnesplatsen av den här olyckan som ägde rum här. Jag visste inte ens om att det här fanns. Nej, och det är ju lite häftigt när man tittar på det här. Alltså det är ett amerikanskt kurirplan, hemligt uppdrag. Ja. Kolla här, destination Bromma störtade här 20 oktober 1944, alltså mitt i pågående andra världskrig. Ja. Och det råder fortfarande lite så här mystik om varför det kraschade. Det såg också dock att det var dåligt väder, så fick de fick landningsförbud på Bromma och vände sig då mot Torslanda, varav det här då, ett plan i en grupp på 5 störtade. Och här omkom alltså 6 stycken amerikanska flygare. Och det var lite mystik kring det här. Jag tänker att ändå vi ska se vad vi kan komma i kontakt med här. Och kanske någon av de här, vi har ju faktiskt namnen på personerna också. Jim Johnston, Truett Bullock, Paul Buchanan, Earl Knorr, Oakley Ragland och Colin Campbell. Oakley Ragland har jag för mig. Han var vid medmetande när de kom. Alltså han var här men han kunde inte berätta vad som hade hänt. Ja. Och här ser man lite bilder. Jag kan ta lite. Här ser ni också kraschsajten. Alltså vraket. Alltså det är sjukt. Kolla propellen, det är ju den som är här. Jag tänkte vi säger det. Det måste vara den, eller? Den propellen, den är här. Så den ska vi gå till också. Och säkert något sånt där. Ja. Eller något sånt där plan. Och det råder ju mystik kring det. För det står ju alltså, jag ville lösa mysteriet med det störtade flygplanet. Det står ju en person här, Karl här. Så att frågan är vad som hände egentligen. Men jag tror så här, det är det som är så intressant. Vi har de här, precis i den här, jag ska filma åt det hållet där jag pekar nu. Där finns den propellen som ni ser. Där på stenen står också namnen och vi ska se om det finns kvar någon som vill säga någonting. Och kanske vi kan få fram, vi startar Ovlusen. Det kommer ju snacka engelska, de kanske förstår. Det får vi testa, vi provar engelska också sen. Ja. Men jag tänkte att vi går, vi har ju utrustning där. Vi har en Ovlus med oss också. Ja. Jag kan dra igång den bara, så hämtar vi upp och så kör vi ett EMFC runt det här monumentet också. Vi kan säga så, innan vi startade, vi kom precis till, vi bara wow, vilket ställe. Och då small det i något träd här. Ja, det lät som att någon slog med en stock i stammen. Exakt. Alltså ktong, högt lät det. Men vi ser ingen här. Visst, det finns lite hus där uppe som ni ser. Men det var inte därifrån det kom. Det var därifrån. Ja, spännande. Jag kör igång avlösen, Niklas, så har vi igång den samtidigt. Om någonting kommer upp. Sök puls. Ja, men de letar pulsen. På personen. Seek puls. Ja, och sen nu fick jag portal. Okay. Så det är 3 ord. Seek puls portal. Nice. Ja, vilken inledning där. Ska du ta Melmeeten och se om vi får ett EMF, så testar vi diktafon i värsta fall. Nu har vi också tagit med Trifield-mätaren. Ja. Så den kan vi också testa. Cry, gråter. Ja, det förstår jag. Vi kör på här. Jag sätter även igång. Jag går runt här lite medan du håller på där. Här ska jag läsa också till er vad det står. Här omkommo den 20 oktober 1944 6 flygare från amerikanska Förenta Stater. Det föll för sitt fosterland för frihet och rätt i andra världskriget. Ja. Men som sagt, vad gör de här? Vad gjorde de här? Och varför flög de? Alltså nu skulle de mot Torslanda landa, men varför blev de nedskjutna? Eller bara dåligt väder, sa de i och för sig. Om det bara är det som var orsaken. Ska jag ta Melmeeten? Jag kan ha den. Gör det. Så blir det är jag som gör det där. Jag går runt med lite Ovlus här för att se om. Alltså kolla på det här. Jag blev lite yr när jag kom här, Niklas. Jag hade 01 precis här. Hade du? Ja. Se om den går upp igen. Alltså det är sjukt. Man förstår vilka otroliga krafter. När man kollar här ser du propell, alltså hur den har böjts. Det är så svårt att filma. Det är lite stenar så nu glädjer jag. Jag ska försöka få helhetsperspektivet på den där. Pull up. Ja. Det är det de måste göra om de är på väg. De ligger för lågt. Kan du säga något mer här kring det här? Fortsätt gärna. Du har också, Niklas, håller en sak i handen. You can touch this device, then we know that you are here. Touch this device. Alltså på svenska, men det är ju... Det står plan. På svenska är det ju plan. Men plane heter det på engelska. Ja. Men det är ganska coolt att det kommer upp det svenska ordet plan. Pattern, mönstret.
Kan du berätta vad som hände här egentligen? Många försöker ju lösa det här mystiken med vad som faktiskt ägde rum här. Varför kraschade det här planet? När du ställer vissa frågor så går den till 01. Gör det? Så går den ner till 0. Jag är yr här. Är du yr? Jag känner att jag har yrsel när jag står här. Jag blir lite för att jag måste kolla i displayen också. Och ner på den här. Plus inte trampa snett. Ja. Wow! Ja, nej, jag är nog snurrig. Och när jag skrek till så, det var att jag trampade på den där och glider igen. Vi kollar här då. Vi går runt lite till här. Pattern är ju mönster. Plan. Vi kan pröva engelska då. Ja. Are someone still here at this site? Can you please come to us? You can speak through this device or you can go to Niklas. Jag tar den där igen då. Så det blir lite svårt för mig. Nu kan jag fokusera på att filma dig. Ta ett varv till runt till den här propellen då. Det är lite fuktigt ute så det är lite jag gled halt på stenarna. Verkligen. Jag såg inte att det var så här runda sten. Vi ställer melmiten där uppe. Jag tänkte precis säga det. Gör det. Jag sätter den här. Vi ställer den på här. Det är jag som gör det. Ja. Vi ställer den så. Så gör vi. Där står det. Där har ni namnen. Angry Guy. Shaken. Det är också ganska coolt. Hell. Hell. Ja. Angry Guy. Shaken. Arg man. Skakad. Shaken. Alltså, nej. Eller Alltså, omtumlad. Ja, typ så här. Chockad typ. Can you touch that device? Can you touch this propeller? And the device on that propeller. Are you here? Ska vi ta någon namn då? Forest. Forrest, vänta, det var ingen som heter Forrest där. Equation. Vad sa du Niklas? Nej, Ska vi ta? ställ ett namn och se om du får något svar. Men ska vi göra med EVP istället? Jag tänkte det. Det är så, jag tar EVP. Tog jag med mig den? Jag vet inte om den var borta. Den är kvar här borta, jag hämtar den. Ja. I'm sorry for what happened to you here. It must been terrible to been in this accident. But are you still here? Can you make some noise? Can you grab that iron stick? Jag pratar lite engelska. Mm. Ska vi ta svenska eller engelska? Prata engelska, testa det. Ja, prova det då. Are some of you guys still here in this forest? I'm gonna call up your name, and if you are here, say I'm here. Is Captain Truett K. Bullock here? Is Captain Thomas C. Campbell here? Lieutenant James Buchanan? Sergeant Donald G. Johnston? Sergeant Oakley G. Rangland? Or Corporal Earl K. Knorr? Jag tror vi stannar där. Det blir intressant att höra det här. Sen är vi tar lite vann som det är. Men... Ja, men... Okej, vi lyssnar. Are
still here in this forest. I'm gonna call up your name, and if you are here, say, I'm here. Is Captain Trent K. Bullock here? Is Captain Thomas, if you are here, say, I'm here. Is Captain Trent K. Bullock here? I'm here. Is Captain Thomas C. Campbell here? Lieutenant James Buchanan, Sergeant Donald G. Johnston, Sergeant O.K.D. Rangland, or Corporal Earl K. Noor. Oj, det här var starkt på slutet där. Ja. Men det är ju det här. Det låter som du får svar på alltihop. Hittar jag något i analysen så kommer jag skriva det. För jag kommer gå igenom det där. Det är jättesvårt. Men det var inte riktigt så där klart och tydligt. Nej. Men det är ju som sagt. Står de fortfarande kvar där? Ja, det är frågan. Vill jag spela upp det igen nu för... Eller funkar det med... Ja, vi kan testa att spela rakt upp det så får ni en till. Are some of you guys still here in this forest? I'm gonna call up your name, and if you are here, say, I'm here. Is Captain Trent K. Bullock here? Is Captain Thomas C. Campbell here? Lieutenant James Buchanan, Sergeant Donald G. Johnston, Sergeant O.K.D. Rangland, or Corporal Earl K. Noor. Coolt. Det låter som någon svar. Ja, men någon svarar ju där ändå. Ja. Thank you so much. We have full respect for you. And we hope that you are in the place that you want to be. And that you are just here visiting this place. Lieutenant James Buchanan. Man hoppas inte att de är kvar här på det sättet. Nej, precis. Utan att de faktiskt är där de ska vara. Vi har ju även Tri-Field. Ska vi bara titta om vi kan få något fält runt. Vi har ju den här. Den har inte gett nu ett utslag. Nej. Den här låter lite grann om vi får något kraftigare utslag. What? Is that you? Ja, precis. Is that you, Captain Trent K. Bullock? Can you do that again? Thomas, is it you? James, are you here? Donald? Oakley? Earl, are you here? Var kommer den där spiken ifrån? Så är det? Ja, jag vet inte. Ja, det är coolt. Frågan är var Ta. Wow. 0,2. Ta det där platsen där. .3 0,4. Inga starka, men sen vet man ju inte. Var det exakt här? Eller var det att den...
Jag vet inte riktigt. Man kan kanske se på bilden, men om det var upp först ditåt eller... Det är så. Jag ska bara titta lite bara in här. Gör det. Wow. 0,7. Ta en avlyft samtidigt. So if there's someone still left here, if you want to talk to us and describe what happened, use that device and talk to us. Så om det är någon som är kvar kan de använda den här för att prata nu med oss. It will answer us in English. So if it's something you want to say, what happened on this plane? Read. Läs. Ja, det är det jag tänkte säga. Okej, du åker in i en dimma och du läser fel. Ja. Och så träffar du marken. Du måste ju förstå. Did you read the map wrong? Or did the plane show something wrong? Visade planet fel på de här höjdreglagen? Nu är inte jag jätteduktig på det, men... Eller läste ni av allting helt fel här? För det är ändå 6 plan tror jag det var, va? Ja, och ett går ner. Ja. Det är ändå 1 av 5. Nu kommer inte ihåg vad som stod där. Vi provar att gå åt det här hållet lite grann. Mm. Låt melmiten, vi ser om den drar igång. Den står ju fortfarande där, då hör vi den. Var det en olycka? Was it an accident? If it was an accident, can you please touch the thing that I have in my hand? Or did someone in the plane did a mistake or something wrong? Or did you get shut down? Did another plane shoot at you? Vi testar poltscripten också. Se om det säger någonting. Ja. Inget. Ska vi kan prova skifta. Vi kan prova skifta, Niklas, annars. Så här, för ingenting på avlysen nu. Sätter ner. Och det är poltergrypten som spelar en liten låt. Och så tänker jag vi kan ju också sen prova här på andra sidan en EVP. Men vi tar en polterskript först då. Men var det så att de hintade att det är där de blev? Did you die over there? Did the plane go down over there? Vi går lite hitåt. Vi kan kolla snabbt på bilden igen. Jag ska dubbelkolla antalet plan som vi pratar om. Jag tror det var 6 plan. En grupp på 5 plan. 5 plan, okej. Ja, det tror jag. Ja, så det var en med 6 amerikaner, ja. Precis. Men om vi tittar här. Och nu är det svårt att säga. Oj. Ja, det skulle lika väl kunna vara faktiskt. Om man tittar på Evening. Evening. Där. Skulle faktiskt kunna vara där. Evening. Ja, det är som att de... Good evening. Eller var det på... Ja, just det. We'll meet again. Coolt ändå. Ride. Rider. Ride. Eller typ åker. Did you throw that stick when we just got here? Was it you? Var det du som kastade den här pinnen? Jag tar den hit igen. Jag ska bara kolla. Rot. Vad sa du? Rot, sa den. Fick ge mig lite protein. Ja, nu tog vi mygga. Jag åt den. Du åt den. Jag drog den rakt i halsen. Är du mätt nu? Nu jag vet. AM. AM. Stod det vilken? AM. Inte om det står, Det står inte bara, det står dag. vilken tid. Omkring 20:00. Well. Omkring
20 har gått till säng. 25 minuter in på nya dygnet. På det nya dygnet vaknar man en väldigt smäll. Det måste vara efter 12 då. Ja. 00. Art. Nu har ni chansen att förmedla sagt vad som har hänt. Västern. Vad som har hänt mer och Alltså den pratar om indianer och västern då. ja, som är kopplat mot USA då. Per. Vi stänger den här. Så, och så testar vi. Dra en EVP här igen. Så har du den i fickan? Den är... den kanske är kvar där borta. Nej, här är den. Jag tänkte men ska vi ta den där eller ska jag ta den på ta den här? För jag tycker vi ställer oss där igen. Vi fick den ganska bra där. Men ska jag ställa frågan på engelska eller svenska? Ja, jag tar på svenska då, för jag tror jag ställer på engelska. Men ska vi gå runt? Men vi tog ju den sidan. Ja, just det. Vi tar den här gången. Ja. Så kör vi igång. Om det är någon som är kvar på den här platsen efter den här katastrofen när planen kraschade. Är det någonting du vill säga till oss så säg det nu. Vad var det som hände med det här planet? Vad var det ni skulle göra genom att flyga över Sverige? Vad var det som fick ert plan att krascha? Stoppa. Testa. Om det är någon som är kvar på den här platsen efter den här katastrofen när planen kraschade, är det någonting du vill säga till oss så säg det nu. Vad var det som hände med det här planet? Oj. Vad var det ni skulle göra genom att flyga över Sverige? Vad var det som fick ert plan att krascha? Skrik. Jäklar. Ska vi göra en sista grej? Ja. Att vi lägger den där så är vi tyst som vi brukar göra ibland. Vid propellen. Den var ju ändå... Alltså, den är kopplad verkligen till kraschen. Om väggar kunde tala till sig, men om en propeller kunde tala. Ja, jag tar den här. Ja. Så får vi lägga den, lägg den på något bra stabilt ställe på mitten där kanske. Får lägga den här på stenen. I'm gonna start a device right now. I want you to talk about the crash. I want you to tell us what happened. Straight to this radio device. I'm gonna put it here. I'm gonna be quiet for a time. Then you can talk to us. Lägga ner den där. Thank you. Okej. Hör lite ljud runt omkring här. Vi ser vad det kan vara. Vad det var. Någon fågel eller någonting. Säkert. Tänk när planen kraschade här. Tänk om man har träd som bara Ja, visst. maldes ner. Men det borde man ju också säga. Det finns ju några äldre säkert som är över. Vad blir det nu? 44. Det blir ju 80 år eller på att säga. Ja, precis. Så 80-åriga träd. Men nu vill lyssna på den här. Thank you. Ja. Men som vanligt, hör ni någonting, skriv som vanligt i kommentarerna hörni. Exakt. Har ni sett något runt omkring oss här? Exakt. Så skriv det också.
För nu börjar man känna sig iakttagen. Jag vet inte varför, men det här är ett riktigt coolt ställe. Verkligen. Men vilken tragik. Ja, otroligt, och full respekt för platsen och för de personer som omkom här. Men det är så intressant ändå att det är mycket mystik kring det här. Vi har fått väldigt många tips om den här platsen. Att åka hit. Jag visste inte om att det fanns. Nej. Jag har aldrig hört talas om. Det är riktigt häftigt. Och, jag menar, under den här tiden vi har varit här nu, ni kanske får en röd tråd när jag klippt ihop det här och sett vad vi har fått igenom. Som verkligen kanske är vad vi har missat. Så vi får se. Men hjälp till. Och vi brukar säga också, prenumerera på kanalen. Dela och gilla de här klippen. Vi blir superglada för det. Och kommentera så mycket ni vill. Så ska vi försöka hjälpas åt och kanske komma fram till, sa den verkligen så eller inte? Precis. Men vad säger du, ska vi dra till nästa ställe? Vi drar till nästa ställe.